Filma dem. It's the name of the game! Nej, det betyder att röda vinner. De har krossat alla lag. Vad gör Yasser där? Han tror han är ute och solar. Gör! Ta det! Rädda! Gör något! Abraham! Bassekan. Oj, oj, oj. Aram! Gör mål! Ut! Ja! Spela Tony! Pass! Ja! Nej! Hallå! Jag ser! Passa ja! Passa Tony! Tony! Jalla Tony! Every color will arrive, and you're calling home. You're calling home. Just hold on. You can make it too. If you just there's a table if you choose. Jalla! Oj! Det är bra! Bra! Pappa! 5, 4, 5! Jalla! Ska det gå till straffar? Grabbar! Hur känns det efter 2 halvlekar 1-1? Jag sa att du jobbade mycket hemåt. Det känns bra. Vi måste stärka lite på backlinjen. Försvar vi har bra. Jag vill tacka målisen och spelarna och motståndarna för en bra match. Och vi får se vem som vinner på straffar. Alvors till receptionen, tack. Tack så mycket Mike. Alvors som lagets skyttekung. Vad säger du? Kommer du få ta någon straff? Förmodligen. Vi får se. Och vi tack. Bra kämpa! Ska vi ta åt hur mycket match? Matchens ledare, säger vi. Alborz. Skytteligan. Vad var det så? Kommer ihåg vi ska ta en bild allihopa sen. Rustum min keeper, alltså vilka räddningar. Grabbar, de här medaljerna, tro mig, den andra kuppen och den här, det kommer bli in i historien, så tro mig. Gemenskapen. Lullo. Fint mål med Nicke där, du tog äran från Peter Crouch idag. En allmodell. Aron? Bra kämpat. Morris? Duktig spelare, mycket bra. Nor? Basse? Bra kaptenen. Där är andra med. Michael? Sam! Första gången Sam vinner något! Vänta. Vinnande laget, verkligen. Det var grymt. Tack så mycket.